Antoni Merian heter jag. Jag är journalist och skribent i Bosnien. Jag har studerat engelska litteratur i Syrien. Jag jobbade på Konstnärligt möte som projektkoordinator. Min roll handlade om att matcha konstföreningar med konstnärer som passar bra för sina projekt. Jag tycker det var väldigt positivt för min del att de här konstföreningarna hade chans att se vilket kvalitet av konst som saknades förut, alltså av de utlandsfödda konstnärer som har kommit hit. Utställningar, äger rum, art residencies, artist talk, det var väldigt, väldigt intressant. Alltså den största vinst jag tycker var inte bara de 20 konstföreningar som var valda och fick finansiering från det här projektet som kontaktade mig. Det var flera andra medlemmar hos Sveriges konstföreningar som kontaktade mig och ville att de ska ställa ut våra konstnärer. Så jag tycker att alltså finansiering och projektet var en kickoff till en större samarbete som är mer hållbart och långsiktigt.